Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Jag hoppas allt är superbra med er. Det är dags för en ny video och det är dags för en ny unboxing. Jag har hittat de här otroligt magiska och söta Bloom. De har funnits ute ett tag i butikerna, men jag hittade den häromdagen på Leken i Sickla. Jag tänkte, de här ville jag verkligen, verkligen testa. De har ju funnits ett tag på marknaden, jag tror att de kom i USA kanske något år sedan. Men nu finns de i alla fall här i Sverige, så jag tänkte att vi skulle öppna upp dem idag och se vad de bjuder på för överraskningar. Är du ny på kanalen får du jättegärna trycka i prenumerationsknappen. Och glöm inte att trycka i den här lilla klockan så du inte missar när jag lägger upp nästa video. Och som alltid har ni chansen att tävla om allting som jag öppnar upp idag. Så tre stycken är lyckliga vinnare av varsin sån här Bloom. Så att vi sätter helt enkelt igång med dagens video. Och nu hoppas jag att vi får tre stycken helt olika. Och jag har förberett här med lite vatten, för det måste man tydligen ha till de här. Det är nämligen så att de ska liksom blomma, de ska liksom växa ut som en liten växt här. Så att ja, och det här är tydligen serie 1, så jag kan tänka mig att det kanske kommer flera. Och man kan ju såklart samla på de här. Och det står här att det finns 10 stycken överraskningar inuti varje sån här liten söt förpackning. Jag trodde att det skulle vara lätt att ta sig in i den här, men jag behövde tydligen ha en liten sax. Så att nu har vi ordnat det, så att nu tar vi och dyker in i de här två små förpackningarna. Vi har ett litet lock här som man tar av så här. Och det första som vi har fått här är en söt liten rosa vattenkanna. Och det är den här som man ska förmodligen fylla med vatten. Vi har fått en liten sån här Bloom instruktionskarta med hur man ska få upp de här. Och även alla de här supersöta små Blooms som man kan samla på, så det finns en mängd olika. Och det finns alltså 22 stycken olika små söta Bloom-dockor att samla på. Så man tar liksom bort första lilla delen här på den här lilla söta bägaren. Här har vi fått små söta klistermärken. Och nu ser den alltså ut så här. Och nästa steg är då att vi ska fylla den här lilla vattenkannan med vatten. Och så ska man liksom droppa vatten uppe på den här. Och sen ska den börja blomma helt enkelt. Så att vi får helt enkelt testa och se om det fungerar. Vi tar den lilla vattenkannan. Och så fyller vi den med vatten. Ska vi alltså ta den här nu. Och så ska vi liksom droppa små, små, små droppar över det här. Alltså wow, ser ni det här? Det börjar liksom sticka upp någonting här. Och ju mer man vattnar, ju snabbare ska det liksom gå. Alltså hur coolt. Alltså wow, ser ni att det är liksom någonting grönt som börjar sticka upp här ur den här? Nu ser ni att hon har liksom dykt upp här. Så då får vi får hälla bort det där överflödiga vattnet här. Och sen ska man liksom ta tag i håret här. Och då kommer det liksom ut en liten Bloom-docka. Gud vilken söt. Och det är liksom typ så här, håret är alldeles här, som en squishy. Alltså den här är ju hur cool som helst. Det ser liksom ut som en liten bakelse. Vi har alltså fått vår första Bloom-docka och hon heter Tess. Men det fanns ju tydligen fler överraskningar i den här som man får liksom lyfta bort. Det är liksom som ett litet lock här. Och inuti den här så gömde det sig små överraskningar. Och man ska liksom kunna öppna upp det här. Det ska bli som ett litet skåp. Sådär ser det ut här inuti. Nu ska vi se vad som gömmer sig i de här små söta överraskningspåsarna. Så i den första här, det här lilla typ som ett skåp, så har hon fått en liten handväska. I nästa lilla överraskningsbox, det är som ett litet skåp här, så man får liksom riva av en liten lucka. Och här gömmer det sig en jätteliten strut med små söta ögon. Och i det sista skåpet, det vill säga i garderoben, där hittar man hennes outfit. Så vi har alltså fått ett par skor, en jacka och en kjol. Så jag tänkte att jag ska sätta på henne där så ska ni få se hur det ser ut. Så här har vi våran supersöta Tess med hennes otroligt fina outfit. Hon har liksom ett par supercoola sandaler, en jättefin vit kjol och den här jättecoola toppen som matchar hennes hår. Och sen har hon den här söta lilla handväskan. Alltså så himla coolt och jag älskar det här så här fluffiga håret. Och just att det är så här alldeles mjukt så man kan liksom klämma på det. Så där har vi henne.
Och då de här klistermärkena som vi fick med, då kan man liksom dekorera insidan med de här så att hon får liksom sitt eget lilla så här coola stylade rum. För hon har ju som en garderob, hon har en liten så här sminkbox här. Ja, alltså det är så gulligt. Men jag tänkte att jag i slutet så tänkte att jag skulle visa lite närmare så att ni verkligen får se hur alla ser ut. Alltså wow, så coola. Vi dyker direkt in i nästa Bloom-docka. Den här gången har vi fått en lila liten sån här söt box med ett sånt här lock på som man tar av. Och självklart här har vi också fått en liten söt rosa vattenkanna. Ja, med det här lilla locket här. Här har vi också fått jättesöta klistermärken med lite andra motiv på. Så vi tar återigen och fyller upp våran vattenkanna med vatten. Tar våran sån här supersöta lilla burk och sen så droppar vi vatten här på. Och ni ser här, här börjar det poppa upp ett litet blå rosa hår. Jättegullig. Ser hur det växer ut där ur där. Och här har vi någonting som har poppat ut. En ny frisyr. Alltså så cool. Jag tror att hon behöver ha lite hjälp här. Så man får liksom ta tag i den här och rycka upp den. Och nu tappade hon faktiskt sin frisyr. Så de här frisyrerna är alltså löstagbara. Så här ser de ut utan sin sån här squishy frisyr. De har liksom som en liten uppsatt knut mitt på huvudet. När jag kollar på den här lilla samlingskartan på alla de här söta på Bloom-dockorna så hittar jag faktiskt inte den här. Men det finns en som heter Leilani som är mystical. Så jag tror att det kan vara så att vi har fått den här superhemliga Bloom-dockan. Så här har vi inuti hennes lilla skåp och ni ser att det gömmer sig små överraskningar där i den här lilla luckan där. Och sen har vi hennes lilla sminkbord och hennes garderob. Så nu ska vi se vad vi har fått här inuti. Vi har liksom fått som en, ser nästan ut som en liten så här snöboll som man kan hänga på hennes hand. Nu har jag faktiskt hittat vem vi har fått. Hon hade en liten annan färg på håret på bilden. Men vi har fått Cleo. Hon är super rare, så vi har verkligen fått en otroligt, otroligt ovanlig Bloom-docka. Och hon har en liten kaktus här som sin bästa vän. Vi har alltså fått en lila supercool klänning med ett par jättesmå lila så här boots till henne. Så här ser alltså Cleo ut med hennes supercoola squishy frisyr. Alltså den är så fräck. Med den här jättesöta lila klänningen och de här otroligt coola lila bootsen. Samma sak här har vi fått de här dekorationsklistermärkena så man kan liksom inreda hennes lilla box här. Vi har öppnat upp två stycken av våra otroligt, otroligt söta Bloom-dockor. Två stycken helt olika. En som är riktigt adorable och en som är super rare. Så att vi har två stycken hoppas jag att du att det här är en helt annan Bloom-docka. Så vi dyker direkt in i våran sista Bloom. Ser ni vad jag ser? Vi har fått en gul sån här supercool burk. Och då tror jag faktiskt att det är en helt annan. Så vi tar av vårat lock här. Hittar våran lilla vattenkanna. Och här ser ni, nu är det dags att vattna. Och även här ytterligare klistermärken för att dekorera och lite annorlunda små bilder. Här har vi våran burk. Och så tar vi och vattnar lite här på. Blöter ner här ordentligt. Och ni ser, hon är på väg upp. Det är någonting blått här som sticker ut. Alltså det är så coolt att den bara poppar upp så här med lite vatten. Det är ju superfräckt. Så vi ska ta och hjälpa henne så hon kommer ut. Här är våran sista Bloom-docka. Och då har vi Nori. Alltså så coolt. Ser ni att hon har liksom som en liten sjöstjärna i håret. Otroligt, otroligt söt tjej. Så nu ska vi se vad vi har fått för outfit till henne. Så Nori har alltså en supercool gul garderob. Med små överraskningar inuti här med. Och hennes lilla hjälpreda är en supersöt liten pumpa. Till det har vi fått en söt liten strandväska. Vi har även fått med en liten söt outfit här. Vi har fått ett par söta små vita shorts, en liten topp och ett par blåa små så här sandaler. Jag ska ta och dressa upp henne nu så ska ni få se hur hon ser ut med hennes otroligt coola strand outfit. Här ser ni, Nori är hennes supercoola outfit med den här otroligt, otroligt fräcka frisyren. Helt klar för stranden och en härlig sommar. Alltså, så söt.
Vi har öppnat upp våra 3 stycken blomdockor. Vi fick 3 stycken helt olika. De är super, super coola. Jag älskar det här squishiga håret. Och de har liksom sin lilla supercoola garderob här som nu jag har stylat upp med de här coola klistermärkena. Och alla har liksom en söt liten så här hjälpreda. Här har vi en liten söt pumpa, vi har en söt liten kaktus och vi har våran söta lilla strut här. Så de har liksom varsin liten bästa vän. Så jag tänkte att ni skulle få se lite närmare på hur de här ser ut och vilken av de här som är eran favorit. Och ni får jättegärna droppa en kommentar i kommentarsfältet om ni har några av de här blomdockorna. Och vilka är det ni har? Gillar ni de här? Har ni testat dem själva? Vad tyckte ni? Droppa gärna en kommentar i kommentarsfältet. Och glöm nu inte att ni kan tävla om de här 3. Jag kommer dra 3 stycken lyckliga vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Så nu tar vi och kommer lite närmare och kollar lite på detaljerna på de här söta små blomdockorna. Här har vi våran första blomdocka och då har vi Tess och ni ser hennes lilla supercoola garderob där som jag har stylat. Hon har sin lilla vattenkanna och sin supercoola outfit. Alltså den här är så söt, så det var våran första blom. Vi går direkt över på våran andra. Här har ni henne, hon är så cool och det här var ju Cleo. Hon har alltså en liten kaktus som hjälpreda och en lila stylad garderob med det här otroligt coola håret. Alltså ser ni att det ser ut som typ godis? Och våran sista Bloom Doll så har vi Nori och hon har en liten pumpa som hjälpreda. Med det här super coola strandhåret. Och sen hennes jättefina så här sommaroutfit. Och hon har en gul cool garderob. Så här har vi liksom alla våra 3 blomdockor. Alltså så coola. Det var så roligt att vi fick så många olika. Så det är bara att droppa en kommentar nere vilken som är din favorit. Och vilken av de här 3 du skulle vilja ha. Och varför. Alltså jag är så kär i de här. De är otroligt magiskt söta. Vi kör med dagens unboxing av de otroligt magiska och blommande blooms. Alltså så söta helt enkelt. Det var jätteroligt att testa de här och ett enastående resultat av vad som kom ur den här lilla söta krukan. Så där har ni dem. Jag hoppas att ni gillade dagens video. Vi ses snart igen. Ha det så bra, kärlek, hejdå!